Ja, då ska jag kolla på skägg du inte skaffat. Det här skägg, ja, det tycker jag är väldigt bra. Men de skäggsidor vi ska kolla nu på är absolut inte bra för en. Vi kommer inte rikta oss mot ansikten eller personen. Vi kommer bara rikta oss åt skägget. Och jag älskar skägg. Men det finns skägg där ute som jag faktiskt tycker är ful. De flesta har fint skägg. Men det liksom ligger på sidan. Jag kör ju inte på sidan längre. För det är jättesvårt att sköta på sidan. Att sköta skägg här på sidan är jättesvårt. Så jag tar ju bort allt på sidan. Och jag älskar skägg. Jag trivs inte utan skägg. Varför inte? Jo, för att det känns barnsligt. Fånigt. Så att, ja. Jag tycker det är larvigt att gå utan skägg. Jag trivs inte utan skägg. Jag känner mig barnslig. Och jag känner mig inte alls fin. Jag känner mig liksom så här för ungdomlig och för barnslig. Jag känner så. Alla känner olika. Så att nu börjar jag med första skägget. Och vi kommer inte rikta oss åt personerna. Nu var det en sån här laddig grej igen. Varför ska det alltid komma när vi ska spela in videos? Och vi kommer inte rikta oss åt personerna. Och det gick. Alltså det här skägget. Oj. Ska bara trycka igång hörlurar. Alltså det här skäggstilen ni ser är processuellt inte. Alltså vi får nog ta ansiktet ändå. Vi ska inte prata ansikte. Alltså ser ni hur ovårt det här skägget är? Vi riktar oss inte mot personen som är. Vi riktar oss bara åt stilen. Den stilen han har där. Alltså det är ovårdat. Det är för utsprätt. Det är utsprätt. Det är failat. Det är för rufsigt och slarvigt gjort. Och det är för lång skäggväxt på sidan. Det är därför jag inte kör en andning på sidan. För att det är mycket, mycket svårare än att se ut och ha skägg på sidan. Det är mycket lättare att sköta i mitten. Det skulle vara fint om man bara hade i mitten. Så den här, just den skäggstilen gillar jag inte alls. För det klär inte. Tyvärr, det var en väldigt ovårdad stil. Jag är ledsen, men den var inte bra. Det är samma sak med att han låter sitt skägg växa på mitten. Alltså ni ser hur hårstråna växer ut så på skägget på sidan. Det är ju inte vårdat överhuvudtaget. Man ska inte ha för långa strå på sidan. För det blir väldigt ovårdat. Det blir slitet och jävligt. Så att man ska inte låta växa på sidan. Man måste vårda skägget. Man ska hålla det vårdat. Som Nils Johansson sa från SVT. Som han sa från Nyhetsmorgon. Man ska hålla det vårdat. Man måste. Vad heter det? Toppa det. Att man måste klippa det. Klippa och raka måste man göra någon gång. Hade han tagit bort det som växer på sidan hade det varit så mycket finare. Just den här. Han låter växa så mycket på sidan. Det blir väldigt ovårdat. Han kunde ju fixa till det lite bättre. Det är inte så jävla svårt. Vi riktar. Oj, oj, oj. Här kommer något som ni inte kommer gilla. Tror jag inte. Uff, det här var, det kan vara det mest ovårdaste. Och mest fjantigaste skägget vi någonsin sett. Det här skägget, det är förskräckligt. Det är förskräckligt. Det är så ovårdat, rufsigt. För, alltså, inte allt fint. Det är slarvigt, det är rufsigt och det är helt förstört. Det är inte vårdat för det första. Det är helt förstört skägg. Och vill ha den stilen? Absolut inte. Kommer folk att titta? Det kommer de. De kommer stirra, de kommer flina och ta tjuvfota. De kommer göra. Folk kommer titta på den här personen. Mustaschen är alldeles för lång. Det är liksom stråna sticker upp alldeles för högt. Så här måste man tänka. Man kan inte köra på den här stilen. Memo från Nyhetsmorgon. Han hade ett desto finare skägg. Och ja, det här skägget är väldigt, väldigt ovårdat och väldigt. Det är inte snyggt. Jag är ledsen med den som har den stilen. Det är bara skämmigt att köra så här all over the place. Eller vad han säger. Det är väldigt ovårdat. Det är liksom. Det kommer inte förstöra hälsan. Det förstör ju inte folks hälsa. Skägg förstör ju inte hälsan. Men det känns som att jag uppfattar folk. Det känns som att folk uppfattar det som att skägg förstör hälsan. Om någon tycker att mitt skägg är lite ovårdat för sig. Kommer det förstöra någons hälsa? Nej, det har jag sagt tidigare. Skägg förstör inte någons hälsa. Hår är bara hår. Om jag hade låtit växa på sig. Så snyggar jag till det. Herregud. Jag har sett värre. Det här är ett utav de fulaste skäggen jag har. Men du som har det skägget. Det är inte fint. Om jag hade sett dig på stan. Du måste fixa till det. Please. It's not beautiful.
It's so awful. Ja, och nu går vi till någon annans skäggstil. Som är som ett hår med väldigt ovårdat hårskägg, kan man säga. Det här skägget var väldigt ovårdat och väldigt ingen passningsbar stil. För det funkar inte att ha den här stilen. Det är liksom hänger. Det hänger för mycket. Han skulle ha tagit bort det som hänger ner så här. Och bara köra det här runda. Och gå så. Om ni vet vad jag menar. Han bara tar bort det som har växt lite neråt. Lite, man bara har det. Bara gå så här åt det runda hållet. Han bara kör det här runda. Kör så bara. Och klipper bort den som växer ner. För det är inte fint. Det måste man också tänka på. Ja. Nu gör jag så här fint. Man måste tänka på det. För jag vårdar faktiskt mitt skägg. Jag tvättar det. Jag oljar det. Så allt som jag ska göra. Jag tvättar, kammar, olja. Och gör allt för att få ett vårdat skägg. Så att ja. Ja, men det var den här skäggvideon. Så säger jag gilla och kommentera. Och renoresa på din fondera. Så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Hej.